Tankesmedjans julkalender. Våra misstänkta politiker. Tankesmedjans julkalender. Lucka 1. Toralf Alfalfsson. Toralf Alfalfsson föddes 1957 av en kvinna. Sen blev han sverigedemokrat. Slut på bakgrundsinformation. Alf Toralf Nisse är en riksdagsledamot. Och det har han varit sedan 2010. Han har hunnit med en hel del kriminell aktivitet. Misstänkt. Redan 2012 dömdes han för förtal och fick betala 5000 kronor. Misstänkt. I dagsläget utreds Nils Nisse Alftor för hets mot folkgrupp. Eftersom att han skrev ett blogginlägg. Toralf Nissetroll skrev det här. För varje somalier som får uppehållstillstånd i Sverige så ökar penningströmmen från Sverige till terroristorganisationen Al-Shabaab och mängden av drogen katt som förs in i Sverige ökar med kvadraten. Enligt undersökningar som Toralf Alfalfsson gjort med hjälp av sin egen rasism kom han fram till att för varje somalier som får uppehållstillstånd ökar pengarna till terrororganisationen Al-Shabaab och dessutom menar han att importen av drogen katt ökar jättemycket. Han menar att den ökar med kvadraten. Det är en superstor ökning. Så här stor. Någonting ökar med kvadraten. Om det idag smugglas in 10 kilo katt per år, om vi tar ditt exempel, och 50 personer från Somalia får uppehållstillstånd. Båda siffrorna är ju väldigt, väldigt, väldigt låga här. Men då skulle alltså kattinförseln bli 10 upphöjt till 50, alltså en 10 och så 50 nollor på det. Det är ju mer än hela jordens vikt till exempel. Källan Toralf Nissetroll hade var som sagt sin alldeles egna rasism. Något han väljer att kalla fakta. Det grundar sig ju faktiskt på fakta. Synar man Toralf Alfhatssons fakta märker man dock ganska snabbt att det inte kan stämma. Det är ju mer än hela jordens vikt till exempel. Men det förklarar Alf Toralf så här. Det är orimligt. Ja, du regnar, men du förstår ju att jag vill spetsa till min formulering lite grann. Lite grann. Mängden av drogen katt som förs in i Sverige ökar med kvadraten. En förundersökning mot Alf Troll Trollkuk är inledd och det gäller alltså hets mot folkgrupp. Men kommer han finnas skyldig? Det vet ingen. Med tanke på att han är riksdagsledamot är chansen ganska liten. Det är ju trots allt politik. Som politiker så måste jag också kunna uttrycka de problem och farhågor som finns. Ja, det är politik. Och i politiken är allt möjligt. Och framförallt lagligt. Så det är liksom politik det handlar om. Och då måste man få beskriva saker och ting. Det var lucka 1 i Tankesmedias julkalender. Misstänkta politiker. Toralf Alf, Nisse Troll.